Ja, här står jag härmed och säger inför denna församling att jag kommer aldrig, aldrig röka i hela mitt liv. Oj. Titta på, och titta på. Upp, upp. Usch. Usch. Inte bra för rösten. Ja, nu står jag här och är lite arg på att de röker och tänker att jag inte heller ska göra det. Och sen är jag också lite arg på en annan grej som jag är trött på nu. Det är de här bajamajorna. Jag blir helt galen. Man känner sig som en clown när man är där. Först är det så trångt som man inte får plats. Så måste man av med alla grejer man vill. Om man sätter sig ner så nuddar det skitiga golvet. Så måste man hänga av sig grejerna. Sen så måste man lägga papper. Och så måste man koncentrera sig på att inte titta ner i hålet. Vilket är helt... Det går inte. Det går inte. Jag försöker och försöker, men... Man gör det till slut ändå. Tyvärr. Sen måste man lägga papper på kanten. Men då har det där jäkla locket åker upp och ner. Så man inte... Så man måste hålla i det och sen gå runt och dra upp och... Nej, jag orkar inte mer. Jag hatar bajamaj. Men jag älskar vanligt. Snart är du på hotellet. Snart är du på hotellet.